Höstsäsongen är i full gång och nu väntar tuff match mot Kristianstad. Det var också tuff och energisk på träningen idag. Är killarna lite extra tända? Ja, men det tycker jag. Jag gillar ju när det blir lite eldigt på plan, att det liksom inte bara ska accepteras att det är felpass efter felpass, utan att man faktiskt går fram och ställer krav på sina polare. Så att jag tycker det är precis vad vi behöver. Att det blir lite eldigare när vi har ett större spel. Och det var några situationer idag som jag från sidan älskade. Och sen är man lite i luven i 10 sekunder och sen är det bra. Och det är det som gör att vi får upp en tävlingsinstinkt. Hur kommer ni vinna mot Kristianstad på söndag? Dels så ska vi ta med det offensiva spelet som stundom har varit bra i 2 höstmatcher av 4. Det vill säga Ljungskile borta och Ängelholm hemma. Nummer 2 så måste vi förvalta våra chanser som uppstår under matcherna. Därtill så ska vi givetvis freda vårt mål ännu bättre. Att det inte blir sådana situationer när de får hamna lite för ofta rättvända precis utanför straffområdet. För det är ju tyvärr en repetitiv del av de målen som vi släpper in. Att vi är inte tillräckligt hänsynslösa när motståndarna börjar lukta upp chanser, utan där måste vi vara betydligt mer cyniska i sättet vi försvarar. Och då menar jag inte bara målvakt, backlinje, utan hela laget. Så att vi anfaller tillsammans och vi försvarar tillsammans. Det var har varit 2 U19-spelare med, lite yngre spelare. Hur tycker du att de har skött sig? 3 till och med. 3 till och med. Ja. Mm. Ja, men det är jättekul att se dem. Och höstsäsongerna brukar alltid ge mer utrymme och låta U19-spelare rulla upp. Och det är så en väl fungerande förening ska funka, att man kan slussa upp 3-4 hela tiden egentligen. För att precis som det är min ståndpunkt, att med föreningar ska kunna ha bortåt 50% egna produkter. Och det här är ju ett ledare.